Nej, vänta. Oh my god. Maybe we can be each other company. Oh, wow. Från det där. Nej, från just det där. Tjenare alla vänner, eller vad? Ni bara, kan du säga att du blåkor igen? Jag bara, nej, jag är inte 5 år längre, okej? Okay? Tjenare, hoppas allt är bra med er med mig. Det är faktiskt bra, jag mår bra idag, det är sol och skiner och vi har ställt fram klockan en timme och det är jättehärligt för då blir det ljust om kvällarna. Alltså jag mår så bra nu, hörni. Idag ska jag i alla fall reagera på gamla bilder på mig. Och jag har varit normalt barn, med att säga. Jag var inte jättespeciell, men man hade ju sina stunder. Jag var väl lite konstig ibland, på samma sätt som att jag är lite konstig ibland nu. Och det ska ni få se idag. Till att börja med så är det här en väldigt överredigerad bild. Jag vet inte vad man höll på med på den tiden, men man trodde på något sätt att redigerade man så här så var man liksom, wow, det här är fotot av livet liksom. Gillar det här med Photoshop? Det här var ju när man hade en systemkamera. När man fick en systemkamera första gången, då kom man ju att vara så här, oh my god, man kan göra att det blir suddigt i bakgrunden. Och det tyckte jag var ascoolt, och då gjorde man så här. Vad kul. Den här bilden är så jävla irriterande. Visst vill man vara slå den där tjejen som står där. Fy fan vad irriterande liten tjej. Åh, vad irriterande. Snacka om det. Kan ni hitta mig? Kan ni hitta mig? Nej, jag springer. Alltså jag tror nästan till och med att jag kommer ihåg det, att jag sprang fram liksom, eller sprang bak så här och bara, okej, okay, ta bilder. Zoomar man in så ser jag liksom helt jävla störd ut. Det här ser ut som en demon. Alltså vad är det här? Fy fan vad läskig! Ja, den här... Fy fan! Det enda man kan tänka på här, och det ni förmodligen redan börjar tänka på, det är mina tänder såklart. Vad händer med dem? 2008, hur gammal var man då? 28, 29, 30, 30, 30, 30. Jo, de händer 17, 18. 10 år! Så hur fan var jag när jag räknade ut det där? 29, 30, 30. Det var precis innan jag fick tandställning. Alltså ni ser ju att, alltså det ser ut som att munnen har ruttnat på mig. Och jag bara, som tur var fick jag tandställning, så att nu är de liksom helt okej. Här hade jag och min syster en photo session. Och då började det med att hon sminkade mig. Jag tror att jag hade typ så här gjort håret precis, så slingat eller någonting. Och hon bara, kan inte jag få sminka dig så kör vi en photo session. Jag bara, ja visst, det ska bli jätteroligt. Men så sminkade hon mig så här. Ja, det var så Linn sminkade sig på den tiden. Och sen så gick hon också och la sig med det sminket och tvättade inte bort det. Jaha, vad fräs tjej. Så vi hade en photo session, jag kommer ihåg att jag var så jävla nöjd med de här bilderna, för de var så jävla coola. Och så kommer nästa då. Men vad leker du, lill tjejen? Alltså det är så pinsamt. Vad håller du på med? Vad fan tror du att du är? Nej, skoj, nej, skoj. Alltså man får så här, när man tänker på sig själv som liten, då blir man lite så här, nej. Nej, men alltså man blir så... Ja, jag har ju dansat sedan jag var liten. Och här är en del av min dansuppvisning, eller vad man säger. Gissa vem som är jag. Man bara, alla andra har så här bra hiphopkläder. Jag kommer där med pappas stora tröja. Jag bara, det är coolt, det är swag. Man bara, du ser mer ut som att du inte har några ben. Men jag kommer ihåg att jag kände typ att jag var en av de bästa i klassen. För jag bara, jag kommer ihåg alla steg och alla kollar på mig. Den här bilden tycker jag är fin, för det tycker jag nu. Men när den tog så kommer jag ihåg att jag bara, fy fan, ingen är min. Men ja, jag ser ut som en äkta bonde. Det måste man ju säga. Alltså man bara, den här jackan och så är den här jävla fältet i bakgrunden. Jag har skördat lite nu, jag har precis kommit skördningen. Och sen är det också det här med att jag har jävla kanintänder. Jag har ju inga tänder på sidorna av mina framtänder, av mina stora tänder. Alltså ser ni om man zoomar in? Man ser ju verkligen två framtänder bara och man ser ju som en jävla kanin. Annars skulle tjej, jag gillar dig. Ännu en bild från dansen. Jag förstår inte varför står alla och inte gör någonting. Vi har ju show. Alltså det här är under en show och alla står och bara... Alltså vänta, varför ser jag ut som Carl von Linné? Alltså, varför har jag så här uppdragna byxor och strumpor? Trodde jag att det var coolt eller? Ja, den här är ju gullig, men det här är så jävla kul. Det här är jag och min bästa vän Mimmi när vi nästan precis hade blivit vänner. Men ni ser ju att Mimmi har ju precis kommit in i puberteten. Ni ser ju finnarna och hon ser typ äldre ut än mig. Mimmi är alltså 1 år äldre än mig. Men alltså, snacka om att hon har kommit in i puberteten och inte jag. Jag ser ut som 3 och hon ser ut som 15. Ja, det här känns ju inte jätte...
jättebra. Så här brukade jag hålla på. Man höll på och klädde ut sig och grejer. Det tyckte jag var kul. Och sen kommer nästa bild då. Ja. Jag var ett normalt barn. Peace-tecknet i pannan där som också ser för jävligt ut. Man kunde inte ens göra ett snyggt peace-tecken. Nej, men det här var ju då min barndom. Glow bitch, glow. Glow, yes it is, glow. Take care of your skin. I mean skin routine, you gotta have that. Och den där jävla grodmössan, man bara, vad behövde vi den till? Vi hade inte duschat eller sådär. Och att vi ser ut som två morsor. Att det är såhär, kommer du Birgitte, nu ska jag ta bild. Här har du blivit äldre jag och Mimmi. Och det var 00:00 på nyår. Det var så jävla viktigt det där att man skulle kyssas på nyår. Och vi var så här, vi måste kyssas på nyår. Det är så jävla fult redigerat. Vi är helt orangea. Och sen, varför har vi täckt för näsorna med en sån här ful jävla boll? Det hade varit mycket finare om vi bara hade näsorna framme. Det där var någon fjortisbeteende. Man ska täcka för sin näsa. Jag var inte ens missnöjd med min näsa. Jag tyckte bara att det var fint att ha en sån liten boll på näsan. Ja, sånt här höll jag på min fritid. Normal. Allt barn. Lovisa hade lite roligt i paint. Alltså det är otroligt fult. Liksom Mimmi forever, Lovisa, vi är besties forever. Och sen helt plötsligt så bara, fuck you. Vadå fuck you? När jag var liten gjorde jag och Mimmi en blogg som hette melon.blogg.se. Och den ville vi ville göra det här kissy moment, eller kissy, ja jag fattar inte riktigt själv. Var någon man inte var. Och då gjorde vi det här. Ni märker ju själv, det där var ju inte jag. Eller det där är ju inte jag. Jag skulle aldrig hålla på sådär. Men det var ju för bloggens skull. Så vi sminkade oss, så gick vi ut och tog massa bilder. Och sen så har jag en jävla gul lugg. Fan, vad fult! En gul lugg. Inte så här, okej, en blond lugg. En gul lugg. Det ser ut som kiss och bajs i håret. Och sen kom man hem, tvättade bort sig allting. Och då bara, okej, nu gör jag lite spa upp på bloggen och kolla det, wow. Okej, så sist men inte minst, den här bilden, den är ju helt otrolig. Då slänger vi den här. Ja, det är jag och Ellen. Okej, tack för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att gilla om ni tyckte att den var bra. Och sprid positiv energi, för nu är det vår! Och glöm inte heller att lyssna på Ebbas och min podcast som kommer upp imorgon igen. Varje torsdag. Härligt, härligt, härliga grejer! Okej, vi ses i nästa video. Fan, hej då! Drop top Porsche, Rory on my wrist, diamonds up and down my chain. Cardi B's chasing, and it can't tell me nothing. Boss up.